Det är så vackert att se alla människor som uttrycker allting om livet och kärleken och jorden. Jag kan bara inte säga det tillräckligt många gånger. Jag kommer säga det många gånger. Han är författare och journalist och skriver om ekologi och samhälle. Och jag fick boken i min hand här nyss och läste en av hans korta dikter och gapflabbade. Så en stor, stor applåd för Jonas Gren! Hej! Jag ska läsa... Ja, det blir mina två bidrag här, och så blir det lite längre ur en diktsamling som det ena bidraget ingår i. Så den första dikten går så här. Har suttit inne för länge. Alla dessa skärmar. Behöver komma ut. Vara social för en gångs skull. Med bävrarna. Den handlar om, eller den skrev jag under en tid när jag bodde ute nära en sjö. Där jag hade, de närmsta grannarna var just bävrar. Och den här lilla diktsamlingen där det andra bidraget ingår i heter Överallt ska jag vara i centrum. Och bygger på Socialdemokraternas och Moderaternas framtidsvisioner. Deras partiprogram. När jag blir stor ska jag ha golv. Det ska vara golv att stampa av från. Det ska vara golv att flyga upp från. Det ska inte vara tak, det ska vara golv. Det ska vara starka golv, det ska vara stora golv. Det ska vara golv som aldrig slutar växa. När jag blir stor ska jag ha marknad. Det ska vara marknad för friska och sjuka. När människor inte är på marknaden ska det vara för att de inte finns. När jag blir stor ska jag bära, jag ska hålla. Jag ska stå på min plats under samhället och bära. Jag ska bära tillsammans. Det ska vara ett arbete att bära. Om jag inte arbetar ska samhället falla. Jag ska ligga under samhället. Jag ska känna trycket, jag ska känna pressen. När jag blir stor ska det vara lätt att få en fot in på arbetsmarknaden. Det ska vara svårt att stå på två fötter utanför. Det ska vara kallt, det ska göra ont i ena foten. Jag ska skapa ingång på marknaden. En fot ska vara innanför, en fot ska stå på eget ben. En fot ska vara varm, en fot ska vara torr. När jag blir stor ska jag ha jobb. Om jag har spränga kött som jobb och det skapar jobb ska jag ha det. När jag blir stor ska det vara ordning och reda i finanserna. Saker och ting ska ligga på rätt plats. Det ska vara avdelningar, det ska vara mappar, det ska vara pärmar. Det ska vara register för mappar och pärmar. Det ska vara olika färger för olika flikar, det ska vara tydligt. Det ska alltid vara ordning och reda i finanserna. Människor ska inte kunna koncentrera sig när det är ordning i finanserna. Ingenting får ligga och skräpa. Det ska inte lukta, det ska inte vara objudna gäster. Det ska vara tyst, det ska vara rent, det ska vara tomt. Bara då kan människor känna sig trygga. När jag blir stor ska det vara rymd. Det ska vara stjärnor, det ska vara nebulosor, det ska vara utveckling, det ska vara rymd som inte syns. Det ska vara ljusblått, det ska vara svart, det ska vara vitt, det ska vara rymden. När jag blir stor ska jag ha klimat. Det ska vara ett bra klimat. När det är varmt ska det vara kallt, när det är kallt ska det vara varmt. Klimatet i min bil ska vara precis som jag vill ha det när jag blir stor. När jag blir stor ska jag ha ett led, det ska vara ett långt led, det ska ha begynnelse, det ska ha slut, i begynnelsen ska det vara jobb. Jag ska gå efter jobb, jag ska gå efter jobb i kalk, det ska vara jobb i kalk, jag ska vara jobb på gaffelfibla, jag ska gå före Ängshög, jag ska gå före Gotlandsnok. När jag blir stor ska jag gå först. Den handlar om kulturen i framtiden. När jag blir stor ska det vara kultur. Det ska vara stor kultur. Det ska vara kultur som står på egna ben. Kulturen ska be. Jag ska be. Människor ska be. Det ska vara bra ben. Ingen ska stå på dåliga ben. Det ska inte vara dåliga ben. Det ska vara raka ben. Det ska vara hårda ben. Det ska vara snygga ben. Det ska vara lätta ben. Det ska vara ben som bär. Det ska vara ben som kan lyfta. Det ska vara ben som kan flyga. Det ska vara ben som kan vara som jag. Det ska vara ben som kan vara som folket. Benen ska vara folket. Så tar jag ett par stycken till. Den här handlar om hur det ska vara i våra liv enligt i framtiden, om man får gissa. När jag blir stor ska det vara viktigt med humor. Jag ska inte skratta bara för det är roligt. Jag ska inte skratta åt människor som ser roliga ut, som kanske har en flöjt, som har fräknar. Om människor tycker att ett skämt är dåligt ska jag tycka att det är dåligt. Om människor tycker att ett skämt är roligt ska jag tycka att det är roligt. Jag ska skratta, men jag ska inte skratta för det är roligt. Jag ska skratta för det är viktigt.
När jag blir stor ska jag växa. Jag ska växa när jag arbetar. När jag är sjuk ska jag krympa. Då ska jag vara liten. Jag ska ha infinitesimal. Jag ska ha potential. Jag ska komma tillbaka. Jag ska komma tillbaka i arbete. Då ska jag växa. Jag ska stå på min plats under samhället och växa. Och det här är den sista dikten i boken, som också är den längsta. Det handlar om att det ska vara nytt. När jag blir stor ska jag inte upprepa mig. Jag ska vara ny, jag ska frisyr, jag ska göra intryck. Jag ska sänka skatter, jag ska inte vara en grå gammal demokrat. Jag ska ha färg, jag ska avreglera, jag ska ha kraft. Jag ska vara på marknaden, jag ska ha ett kärnkraftverk på ryggen. Jag ska äta uran, jag ska flyga, jag ska bygga vattenkraft. Jag ska köpa vildlax, jag ska lägga ner lanthandlar. Jag ska sänka bensinskatten på landet. Jag ska öppna gruvor, jag ska öppna apotek. Jag ska stänga apotek, jag ska bygga arenor. Jag ska exportera, jag ska lägga ner posten. Jag ska importera billig mat, är den bra, ska den vara dyr. Jag ska bygga motorväg, jag ska bygga serverhall. Jag ska decentralisera. Jag ska åka ut och sprida centrum. Jag ska sprida idrottscentrum. Jag ska sprida turistcentrum. Jag ska sprida köpcentrum. Överallt ska jag vara i centrum. Tack så mycket.